Vi har här en lektor i barn- och ungdomsvetenskapliga institutionen vid Stockholms universitet. Forskare på Tekniska museet, Björn Sjöblom. Och du ska prata om datorspel som del av vårt digitala kulturarv. Precis. Varsågod. Jag hörs här. Bra. Hej! Kul att få vara här. Kul att se att det är i alla fall några kvar här. Sista skälvande halvtimmen på konferensen. Kul att få prata. Jag tycker det var jättespännande presentationer alltihop här. Hoppas att det här kan bli en rolig, kanske lite annorlunda avslutning. Jag ska prata om datorspel, ett barnsligt kulturarv. Och jag jobbar som sagt på barn- och ungdomsvetenskapliga institutionen på Stockholms universitet. Och på Tekniska museet Stockholm, där jag är del av ett forskningsprojekt som heter Datorspelens världar, som är finansierat av Kulturrådet. Det håller igång ett år till ungefär. Vi har varit igång i 2,5. Vi tittar på datorspel på många olika sätt, ordnar symposier och så vidare. Deltar delvis i insamling och dokumentationsarbete. Okej, vi har ju pratat om olika typer av digitalisering här. Digitalisering av vårt kulturarv. Men här handlar det om ett annat kulturarv. Om ett kulturarv som är fött digitalt. Vilket ju då medför sina egna möjligheter och problem. De här figurerna är ju inte digitaliserade, utan de är födda och lever sina liv i olika typer av digitala världar. Där vuxna och barn delar de världarna med dem och med varandra. Och frågan är ju då, hur ska vi bevara de här för eftervärlden? De här, några av er känner igen i alla fall en eller annan av dem. Några kanske lite mer obskyra. De här är ju en del av vår nutida kultur. De är ju framställda, man kan tycka att det här är kommersiell skräpkultur eller något sånt där. Va? Men om 200 år så är vi nog glada om i alla fall någonting av det här finns kvar, så vi kan komma ihåg vad det här var för någonting. Och vad det var för kultur som fanns under liksom 2000-talets tonår. Jag skulle vilja relatera det här till någonting som handlar om barns kulturarv. Dataspel är ju absolut ingenting som bara barn ägnar sig åt, men det är i alla fall någonting. Barns kulturarv är någonting som man måste ta hänsyn till när man diskuterar dataspel. Då finns ju en fråga här, har barn något eget kulturarv? Jag ska inte svara på det här, men man kan säga att det finns ju precis som ett vuxet kulturarv, både liksom materiella och immateriella aspekter av det här. Och man kan ju fråga sig om det skiljer sig överhuvudtaget från vuxna på det här området. Några som har skrivit en antologi om det här, Darren Smith och Pascoe, de menar att en skillnad är i alla fall att barn, till skillnad från andra så att säga, minoritetsgrupper i samhället, inte alltid riktigt har någon som liksom för deras talan på det sättet att man liksom skapar egna institutioner. Så nu finns det en del sånt i det hållet, men de menar i alla fall att det är en skillnad mot vuxna grupper. En annan sak när man pratar om spel som kulturarv är ju att det är ju väldigt komplexa digitala produkter och verksamheter. Och om vi kan lyckas bevara datorspel och datorspelande, så finns det då vissa som säger att okay, då kan vi kan använda kunskap därifrån för att kunna bevara annan digital kultur. Alltså klarar vi av att bevara World of Warcraft med hela sin liksom den sociala världen som finns där. Då kanske det inte är så svårt för oss att bevara någonting av Facebook eller Instagram heller. Alltså spelen har, skulle jag vilja säga, en högre komplexitetsgrad. Olika typer av sport och spel finns på till exempel UNESCOs lista över immateriella kulturarv, men det finns inga datorspel där ännu. Jag skulle vilja säga att till slut så kommer vi hamna där vi har datorspel och liksom datorspelspraktiker som en del av det här. Det finns ju också en risk här då, att man utan aktiva insatser liksom förlorar de här spelen. Och det pågår ju en del verksamhet i Sverige bland annat för att
för att bevara. Till exempel har ju KB en del program för att samla in material från spelproducenter. Tekniska museet gör en del arbete här. Internationellt finns ju också olika typer av arkiv och samlingar och museer. Internet Archive är ju, som ni säkert känner till, många av er, är ju liksom en stor privat organisation baserad i Kalifornien som har jobbat ganska mycket med det här och har skapat många emulatorer till exempel för att kunna tillgängliggöra gamla arkadspel och sådär. Så, hur gör man då för att bevara datorspel? Okej, om man vill bevara artefakterna så finns det ju en del så här tekniska lösningar. Man kan kalla liksom, det som en teknisk lösning att man helt enkelt sparar hårdvara, typ spelkonsoler och datorer och sådär. Det kan man ju spara och ha i samlingar. Man kan också spara skivor och kanske spara filer. Och det är ju typiskt för de sätten som spelmuseer till exempel hanterar det. Alltså att man har de fysiska artefakterna i samlingen. De håller ju inte så länge. Som ni vet så håller liksom CD-skivor och DVD-skivor har en ganska begränsad livslängd. Så man måste ju jobba både med migrering och emulering. Migrering då flyttar över till andra typer av bärare, hårddiskar och sådär. Emulering, alltså att man skapar helt nya program som kan på olika sätt driva de här filerna så att du inte är beroende av hårdvara längre. Hårdvara som också har en begränsad livslängd och framförallt väldigt begränsad kunskapen kring hur man hanterar, säg en arkadmaskin från 1970-talet är ju väldigt begränsad. Det finns inte så många kvar som vet hur de funkar elektroniskt och som kan liksom hantera dem. Så därför är det också så att okay, man måste göra sig oberoende av hårdvaran för att kunna köra de här filerna. Så då får man jobba med emulering som ju är en avancerad liksom, teknisk process. Men som folk som håller på med det här, och det är många entusiaster som gör det, till exempel på Internet Archive. Dock finns det ju en del liksom juridiska bekymmer i det här. Om jag har förstått rätt så får till exempel KB inte, om de får in ett spel på en skiva så har de ingen laglig rätt att flytta den, att migrera den till en hårddisk till exempel. De måste ligga kvar på den här skivan bara. Och det som man gör på Internet Archive med emulering till exempel, det görs ju en sorts det görs som en sorts aktivism, alltså att man helt enkelt struntar i rättigheterna av det och bara gör det, så får de komma och klaga sen i efterhand och då får man väl liksom ta bort det där spelet som någon hade rättigheterna till. Men det är liksom på det sättet som man löser en del sådana här juridiska bekymmer. I alla fall de gör det, men de har kanske lite mer anarkistisk eller aktivistisk approach till det här. Man tycker helt enkelt att det är för viktigt för att man ska låta det förgås helt enkelt. Jo, man ska säga så också att till exempel den amerikanska liksom, branschföreningen för dataspelsproducenter kämpar väldigt hårt mot all form av kopiering, det vill säga all form av migrering. Och det är de som väldigt mycket sätter käppar i hjulet för att man ska få göra det. Därför att man säger att det är att öppna dörren på glänt för piratkopiering, och det kan man absolut inte ha. Att man vill hålla liksom total kontroll på sitt material. Så inte ens museer, arkiv och bibliotek får kopiera filer mellan olika bärare. Så, vad man kan fråga sig då är ju det här. Okej, räcker det med att bevara själva spelet? Eller om det är så en fysisk artefakt, eller om vi har sparat själva filen på något sätt. Eller för den delen om det är en stor virtuell värld som, säg, World of Warcraft. Att man bevarar liksom den liksom, tekniska infrastrukturen för att kunna sätta upp en sån här, för att kunna liksom starta en sån server. Okej, en spelforskare och speldesigner som heter Richard Bartle, han säger så här. It's like preserving only the buildings of a city. That's better than nothing, but basically it leads only to future archaeology. The space is safe, but the space is only part of what a city is. Historians have to reconstruct what the people who lived there might have been like.
Students of literature can repurpose the ruins but not the culture. Artists can see the empty streets but only imagine what the players who traveled them meant. Så man kan, även om du kan starta en sån här värld och liksom och ha den igång, så om du inte har den befolkad med de som är spelarna, så är den inte mycket värd. Det som gör World of Warcraft intressant och spännande för oss som lever i den här kulturen är ju att det är en social mötesplats där man kan göra saker med och mot varandra på olika sätt. Om du startar en värld utan några spelare, så har du bara ruiner i stort sett. Du har en spökstad. Så då får man ju börja fundera på det här med, tänker jag, med immateriellt kulturarv. Alltså praktiker, traditioner och annat. Och kanske också om barns immateriella kulturarv. Där det, liksom där det på ett sätt har gjorts en del arbete med att liksom samla in sådana praktiker som barn och unga har ägnat sig åt. På exempel skolgårdar och sådär liksom. Lekar av olika slag. Till exempel makarna Opie som gjorde ett ganska stort arbete och arkiverat kring olika sorters så här rim och ramsor och lekar. Och finns det då liksom ett immateriellt digitalt kulturarv som är barns? Alltså immateriella kulturarv är inte bara liksom nedärvda traditioner, but also contemporary rural and urban practices in which diverse cultural groups take part. Alltså det finns ingenting i liksom definitionen av det immateriella kulturarvet som egentligen utesluter att det skulle kunna vara praktiker som har att göra med digital verksamhet av olika slag. Och det är något som jag tror att vi måste tänka på i fortsättningen när vi ska tänka på att bevara det som är vår nuvarande kultur för eftervärlden. Så, vad blir vårt liksom nutida immateriella digitala kulturarv? Och för att kunna förstå det lite så måste vi också förstå vad är det datorspelande är för någonting. Alltså vi måste förstå spelkultur av olika slag. Så, man kan ju fundera då på liksom, vad är barn och ungdomars datorspelande? Och jag ska inte säga jättemycket om det. Jag kan säga att det är ju en av de allra viktigaste och mest frekventa liksom fritidssysselsättningarna för barn och ungdomar nu för tiden. En ganska dominerande kulturform skulle jag vilja säga. Den som är intresserad kan ju titta i medierådets rapporter som de ger ut ungefär vartannat år kring barn och ungdomars medievanor. Ett snabbt siffra där är ju till exempel att av pojkar mellan 13 och 17 år så spelar ungefär hälften mer än 3 timmar dator- eller tv-spel om dagen. Så det är ganska många timmar som barn och ungdomar ägnar sig åt spelande. Det skiljer sig ganska mycket mellan pojkar och flickor, framförallt från tonåren uppåt. Men det är ändå en väldigt, väldigt viktig och liksom dominerande kulturform för barn och ungdomar. Så spelandet är också någonting som försiggår på en mängd olika ställen och en mängd olika former. Alltså det är olika situationer, personer, det är olika syften och olika kulturer. Några av er kanske spelar Word Feud på bussen. Eller så är det ingen som spelar Word Feud längre för det är helt ute. Jag vet inte. Men någon av er spelar ett mobilspel när ni sitter på tåget eller sådär. Det är en sorts datorspelande. Någon annan är professionell e-sportare och uppträder framför tusentals människor på en stor stadion och framför miljontals människor streamat via olika streamingplattformar och tjänar miljontals dollar på sitt spelande. Det är också datorspelande men helt, helt annorlunda. Alltså, vi kan inte säga att det här är en sak och vi ska bevara den här lilla delen av den här kulturen för att den är en mängd olika saker och vi måste liksom försöka fundera på okay, vad är det som är värt att spara och på vilka sätt kan vi bevara det och så vidare och försöka få en kanske mer så här, nyanserad bild av vad datorspelande är och försöka ändå ta hänsyn till att det finns ett stort spektrum av datorspelande och spelkulturen. En sak som jag tycker är viktigt här är att man det har att göra med det, liksom det immateriella och det praktiknära här. Att man
att man går från att tänka på datorspel som artefakter, som skivor eller som filer eller vad det nu kan vara för någonting, till någonting som liksom händer på en skärm, till att tänka att det här är liksom, att det är spelande som en aktivitet som är viktig. Det är spelande som en del i liksom ett sociotekniskt system. Det vill säga att det finns materiella och tekniska komponenter i det här, och det finns också sociala komponenter. Alltså människor som gör saker med och mot varandra. Sammansättningar av liksom mjuk och hårdvara, olika platser, olika sammanhang, olika människor, olika maskiner. Och att försöka fundera på och studera aktiviteterna. Det är det som jag har gjort ganska mycket i min forskning. Det har väldigt lite handlat om spelen som specifika liksom, kulturella artefakter, utan snarare om spelande i olika sammanhang. Så jag skrev en doktorsavhandling som handlar om datorspelande på internetcaféer till exempel, som är en speciell sorts spelande. Nu håller jag på att skriva texter som handlar om let's play, alltså när man spelar in sitt spelande och visar på YouTube oftast, eller på Twitch eller någon annan sån spelkanal. Så det är liksom spelpraktiker snarare än spel som artefakter. För den delen betyder ju inte det att de liksom materiella eller liksom digitala aspekterna av de här spelen är oviktiga, utan de strukturerar aktiviteterna, ställer upp regler för vad man kan och inte kan göra och skapar möjligheter för vissa sorters liksom sociala handlingar också. Så man kan inte glömma bort det i den här ekvationen, men heller inte hålla fokus bara på liksom det här som en egen kulturell artefakt. Seth Gidding som forskare säger så här: "We're no longer looking at just a technology and its users," alltså som två olika saker, "but the event of their relationship of the reciprocal configuration," alltså att spelaren och tekniken på något sätt skapar varandra. Och det här är någonting som liksom börjar synas mer och mer i spelforskningen också, att folk får upp ögonen för just kulturen och praktiken. Så vad ska man göra då om man ska se det, om man ska börja tänka på hur ska vi bevara det här? Och mitt svar och många svar på det här är att man ska använda sig av olika sorts etnografiska metoder. Richard Bartle igen säger så här att there's a discipline for studying cultures, communities and the social relationships between people, anthropology. Anthropological studies can only be undertaken while a virtual world is alive and vibrant, as in real life. It's no use writing an ethnographic study of Pompeii after it's been buried in ash. It has to be done beforehand if it is to capture the essence of the place. Så, det här är en sorts upprop till att man måste göra det här nu. Man kan inte vänta till långt, långt senare med att försöka jobba med att dokumentera det här. Därför att det här är något som pågår nu. Och de här, det är inte alls säkert att de här praktikerna finns kvar. Jag vet inte hur insatta ni är något sånt som World of Warcraft till exempel. Men World of Warcraft är en stort MMO, alltså ett multiplayer online rollspel. Det har funnits i lite mer än 10 år. Och där finns det ju redan praktiker som folk inte ägnar sig åt längre, därför att de finns inte kvar i spelet, därför man har uppdaterat spelet. 40-manna raiderna till exempel, om det säger något för någon. Kanske gör det, man vet aldrig. Det kanske finns någon gammal guildmaster här. De finns inte kvar längre. Och det var en speciell liksom, kulturell praktik som gjorde att folk kom tillsammans och gjorde en viss sorts social handling i spelet. Som var viktig vid en viss tidpunkt. Och som jag tänker är, ja, men det kanske är viktigt att bevara den. Vill man göra det så måste man göra någon sorts insamling, dokumentera, prata med folk eller spela in på något sätt och se vad det är. De kommer inte finnas kvar av sig själva. Om man ser till barnkultur här så kan man ju ta ett exempel här. Pokémon Go kanske några av er har sett eller era barn har jobbat med eller så. Någon kanske fortfarande liksom letar efter den där Pikachu någonstans.
Och här är frågan, okay, vad kan man bevara, vad ska man bevara i Pokémon Go? Som ju är ett viktigt spel, som liksom ett av de första liksom genombrotten för sån location-based gaming. Okay, jag menar, det översta är att vi kan på något sätt bevara det här. Liksom, de här vi kan bevara servrar och liksom filer som gör att man kan köra det här spelet. Men spelet som ett socialt fenomen handlade ju också om, och det här har jag tagit från Sydsvenskan tror jag, de här bilderna. Det handlar ju också om ungar som träffas för att göra det här tillsammans som en grej. Liksom. Är det inte någonting av det som vi ska se till att bevara också? Jag vet inte om ni har varit i Gamla stan i Stockholm på länge. Men när man kommer av tunnelbanan där, så i alla fall när det är fint väder nu för tiden, så står det ju hundratals människor där. Och det är för att det finns några sådana pokestopp precis där. Och det skapar ju nya, liksom, nya strukturer i vår stad också. Som är på något sätt viktigt att bevara för framtiden. Jag var här för några månader sedan. Då var det en park här i Göteborg som var liksom helt full med folk som bara satt på alla bänkar och spelade Pokémon. Det är liksom det är ett speciellt socialt fenomen som inte fångas av att man bara bevarar liksom spelet som en teknisk produkt. Om man tänker på det här som då ett barnsligt kulturarv, så om man ska ta tillvara på det som Darren Smith och Pascoe pratade om, så handlar ju det om att man ska ta hänsyn till vad barn och ungdomar själva tycker och låta dem få någon sorts röst i det här. Så vad är barns perspektiv på sitt eget kulturarv, om det nu är deras kulturarv eller om det är allas kulturarv? Vad tycker barn och ungdomar själva att vi ska spara av spel och spelkultur? Och liksom, vilket arv skapas av vuxna för barn? Och vilket arv skapar barn för sig själva? Och vad har de själva för minnespraktiker? Och här finns det ju väldigt mycket. Barn och ungdomar gör ju väldigt mycket. Till exempel gör sådana här Let's Play-filmer. Till exempel, där de visar hur de själva spelar spel. Där funkar ju YouTube som ett stort arkiv. Sen kan man ju vara så här, okej, vi kan inte lita på att liksom ett kommersiellt företag ska liksom ansvara för vårt kulturarv. Det går ju kanske inte på det sättet. Men där finns det ju i alla fall, det är liksom praktiker som barn och ungdomar ägnar sig åt. Som vi kan använda oss av för att på något sätt skapa olika samlingar av spelpraktiker. Man kan göra intervjuer och samla in dokument och så. Det görs i Tekniska museet till en viss del. Man kan samla in liksom design, dokumentation och så från spelproducenter. Det finns ju möjligheter och begränsningar där. I intervjuer fångar ju inte själva användningen, utan tal om användning. Vad jag har jobbat ganska mycket med i min forskning är att man gör videoinspelningar av datorspel. Och där gäller det liksom på något sätt tänka att okej, video är inte bara en sak, utan det är massa olika saker, särskilt i spelsammanhang ska jag säga, där det kan vara allt ifrån att man spelar in bara från enskilda skärmar till att man använder videoetnografier för att dokumentera stora LAN-partyn till exempel, som upp till vänster där, eller kanske bara två stycken som spelar bredvid varann, eller liksom en enskild spelare som spelar ett spel. Det finns massa olika sociala situationer som man kan rama in med hjälp av video, men som ger olika typer av material. Vad de har gemensamt är ju då att de klarar av att liksom fånga de här praktikerna, de här aktiviteterna, så att säga, medan de håller på. Alltså innan de är, i Bartels ord då, begravda i aska. Sen finns det ju allt annat också. Alltså spelkulturen är ju inte bara de här spelen och inte bara spelandet. Utan det finns en massa, vad man kan kalla för paratext till det här. Alltså materiella och immateriella, digitala och analoga artefakter av olika slag. Allt ifrån speltidningar till forumdiskussioner, till strategiguider, till sådana spelvideos som jag talade om. Så där finns ju också en massa material att ta hänsyn till om man tänker att man vill bevara någonting av spelkulturen.
Jag ska säga bara några korta saker också om att ställa ut spel. På Tekniska museet så hade vi en stor utställning som heter Game On för nu 2 år sedan, tror jag. Slutade den, 2,5 år sedan. Som var inhyrd från Barbican i London. En väldigt, väldigt populär, populär utställning. Kanske någon av er var såg den. Det var ju, ja, men, det var besöksrekord. De var tvungna att sätta tidsbegränsningar för att man fick vara i utställningen bara 50 minuter eller sådär, därför att de var tvungna att liksom rotera igenom folk, därför att det var sånt högt tryck på den här utställningen. Så det finns ju stora och mindre museer för dataspelande, både i Sverige och i utomlands. De har några liksom några gemensamma. De är ofta populära, men har en del problem. Till exempel det här med så hur ska man ställa ut ett spel när ett spel som man då kan spela, som ofta är lite av poängen med de här utställningarna, delvis i alla fall. När det tar väldigt lång tid att lära sig ett spel, det tar lång tid att spela ett spel. Så det blir ett problem. Det blir också det att liksom, interaktion och information så att säga slåss om samma utrymme. På Game On så var det till exempel helt omöjligt att ha guidningar, och det var väldigt svårt att ha liksom, att på något sätt ge information kring de olika spelen, därför att de spelen i sig drog besökarnas uppmärksamhet. Och att själva urvalet av spelet ges av utställningsformatet väldigt mycket. Men någonting som har specifikt med barn- och spelutställningar att göra är ju det här att en spelutställning, publiken kommer vara barn och familjer väldigt mycket. Men spelhistorien är fylld av liksom, väldigt våldsamma och definitivt barnförbjudna spel. Så hur ska man kunna kombinera det här då på ett museum och ställa ut det här? Så att säga, att göra, att vara, på något sätt presentera spelhistorien på ett autentiskt sätt utan och samtidigt kunna ha den publiken som man har. Så vad ska man göra för någonting? Jag tycker att man ska erkänna att spel är en viktig del av barns kultur och en viktig del i allas kulturer. Förstå att spel har både materiella och immateriella sidor, och då därmed förstå begränsningar med att ha ett objektfokuserat perspektiv på spelbevarande. Att också bevara del av det som är andra delar av spelkulturen. Utveckla etnografiska metoder för att bevara praktiker och immateriella aspekter av datorspelande. Och då med utgångspunkt i barn och ungdomars egna dokumentations- och minnespraktiker. Och utveckla utställningar som tar hänsyn till komplexiteten i det här. Särskilt i relation mellan spel och barn, och inte försöker försköna spelhistorien som den ser ut. Okej, tack så mycket. Det var det. Jag kan tipsa också om det är någon som är intresserad av problematiskt datorspelande, så har vi ett symposium på Tekniska museet den 4 maj. Så det är bara att höra av er dit, så kan man få gå och lyssna på intressanta nationella och internationella talare. Intressant. Du duckar lite där för det här farliga med spelen, men ändå säger du att de är lite farliga. Man ska inte alls ducka för det. Man ska bara säga att liksom, det är komplext det här. Man ska inte tro att man blir en galen mördare av att spela Grand Theft Auto. Men sen kan man ju tycka att det är problematiska representationer eller så i de här spelen. Är det någon som har en fråga? Jag kan säga att det är inte bara problematiska representationer i dataspel. Det finns ingenting som är så frustrerande som när ens barn försvinner in i dataspel. Jag vet något som är mer frustrerande. Det är när man inte klarar den där bossen som är jättesvår, som man kämpar jättemycket med. Det är mycket värre. Kan man kasta, det gör man också. Jag kan väl säga att vi som generalsekreterare för Svensk biblioteksförening så träffar vi ganska mycket nationella politiker, och det är alltid frågan om hur farligt det är med dataspelande som kommer upp först, och hur negativt det påverkar PISA-resultat för barn läser inte längre böcker. Finns det sanning i det, tror jag?
Ni har att göra, kan jag säga. Stort tack. Tack så mycket. Hur många av er spelar dataspel? Så det är inte bara ett barndigitalt kulturarv. Nej. Jätteintressant att lyssna på dig. Tack så mycket. Det här är för att barn ska lära sig att skriva. Jag tror barnen i Syrien behöver det. Nu ska jag avsluta i några minuter. Och vi har ju träffats här i 2 dagar. Och syftet med Digikult är ju att dela praktiken. Och stötta och dela och vara generösa mot varandra så att man inte gör samma misstag om och om igen. Eller att någon gör en god erfarenhet och inte delar med sig. Och det kan väl säga lugnt att det har ni gjort de här 2 dagarna. Sammansättningen av föredrag har varit väldigt spännande. Allt ifrån det lilla mötet mellan individer till de millimetrarna eller nanometrarna som man kan uppmäta i olika digitala tekniker. Vissa föredrag har varit otroligt omskakande och verkligen mänskligt berörande. Och min uppfattning, nu har jag bara lite grann lyssnat av er, det är att vi allihopa har uppskattat de här programpunkterna väldigt mycket. Och att konferensens intentioner är väldigt goda. Och jag tycker därför att den här projektgruppen som sitter här och består av Daniel, Örjan, Per och Carl Magnus. Ni får ställa er upp så vi får applådera er. Ja, förlåt. Alla. Ja. Ni kan ju säga hjälpa till då med de namn jag missade. Och sedan så en väldigt tråkig praktisk detalj som ska vara den allra sista avskärmen. Det är den här plastgrejen vill Digikult ta tillbaka för att återanvända nästa år. För jag uppfattar också det som att många har förväntningar på att det kommer ett nästa år. Då är det många som vill komma och presentera fortsättningen på sitt arbete. Jag vet dock inte vad ni ska lämna dem. Lägg dem på bordet utanför eller också så står vi och tar emot dem där. Men jag vill också... Hoppsa, det var inte så lätt. Jag vill också passa på att tacka Karin för hennes insats som moderator här. Och varsågod. Jag tycker du har skött det jättebra. Och så vill jag tacka alla som kommer. Jag tycker det är jättekul att det är så många som kommer. Och så vill jag också tacka alla som har talat och gjort det så bra så att vi har haft en sån fin konferens. Tack och hej då. Vi ska ta sista halvminuten att tacka en alldeles särskild person som verkligen har bidragit till att göra Digikult till vad det är och som också varit med och skapat Digikult i 5 år. Och det är vår projektledare Per Lekholm som på ett generöst sett med stor kunskap, erfarenhet, entusiasm och framförallt engagemang för ett öppet och fritt kulturarv har bidragit till den här konferensen och som nu gör sin sista konferens. Så tack Per! Och hej då!